32,15 löser kommunen och svarar med två decimaler. Så har vi x upphöjt till 3. Jag har a där. X upphöjt till 3 är lika med 25. Och löser jag på två sätt. Antingen vi upphöjer den till en tredjedel. Båda led. Så har vi x är lika med 25 upphöjt till en tredjedel. Eller vi skriver en gång till. X upphöjt till 3 är lika med 25. Tar jag tredje rutan ur. Tredje rutan ur. Så har jag x är lika med. Okej, så tar vi min räknare då. Antingen vi tar tredje rutan ur. Shift. Upphöjt till. Så tredje rutan ur 25. Där är svaret 2,92. Eller 25. Upphöjt till. Parentes. 1 dividerat med 3. Så får vi exakt samma, 2,92. Så har vi 2,92. Vi tittar på B. B ser så här, x upphöjt till 7 är lika med 600. Så det finns två sätt. Om vi upphöjer den till en sjundedel, därför det, så blir det 1 bara. Och det gör vi också på andra leden, en sjundedel. Eller vi kan göra att x upphöjt till 7 är lika med 600. Vi kan ta sjunde rutan ur. Se till att skriva 7 om ni pratar om sjunde rutan ur eller 3 om ni pratar om tredje rutan ur. De tar varandra så har vi x bara kvar. Okej, så tar vi min räknare igen då. Så har vi 600. Nej, det blir 6000. Upphöjt till. En sjundedel. 1 dividerat med 7. Så får vi 2,49. Eller 7. Shift upphöjt till. Så 100 rutan ur 600. 600 bara. Så får vi också 2,49. Så det är bara 2,49. Och här också 2,49. Ni får göra vad ni vill. Hur ni vill. Antingen på det här sättet eller på det här sättet.